Hej och välkommen till dag 11 i den här 30 dagars med meditationsserien. Idag så tänkte jag att vi skulle köra en meditation, en mindfulness med musik. Börja med att sätta dig ner i en position som passar dig, eller så kan du lägga dig ner. Känn efter hur det känns för dig idag. Om du är trött så sitt gärna upp. Sträck på ryggraden. Och när du känner dig redo så kan du sluta ögonen. Idag så kommer vi köra en meditation just med musik. Och jag kommer inte guida så mycket. Utan låt själva musiken vara guidningen för dig i det här meditationspasset. Försök att fokusera på musiken tillsammans med dina andetag och försök att förmedla ett lugn i kroppen. Andas och på egen hand slappna av. Om du har tappat bort dig, kom tillbaka till andetaget och till musiken. Tankar flyger iväg ibland. Det är okej. Kom bara tillbaka till musiken och dina andetag. Andas.
slappna av. Andas. Om du känner några spänningar i kroppen, försök att slappna av det området. Om du tappat bort dig, kom tillbaka till andetaget. Andas och följ med andetagen i musiken. Vi börjar nu komma till slutet av denna meditationen. Du kan släppa fokuseringen på dina andetag. Börja sakta vicka på fingrar och tår. Sträck ut dig. När du känner dig redo så kan du öppna ögonen. Hur känns det i din kropp? Var det svårt när du fick styra dig själv? Eller kanske det kändes bra just i din kropp? Vi andas in, sträcker upp händerna och låter handflatorna mötas. Andas ut, för dem till pannan. Försök bara tänka lätta, ljus och kärleksfulla tankar. Till hjärtat, försök att bara känna lätta, ljus och kärleksfulla känslor. Och till munnen, försök att bara tala lätta, ljus och kärleksfulla ord till dig och till andra. Namaste och tack för att du ville meditera med mig. Och jag hoppas att du vill vara med imorgon också. Då ska vi köra en kort meditation på bara 30 sekunder. Som du kan köra lite då och då när du bara känner att du behöver koppla av och slappna av i nuet. Gilla gärna den här videon och prenumerera på min kanal för att inte missa fler videos. Tack igen för att du har tittat.